Peres skrivklåda. Sist. Det är inte fikarast varje gång jag flygar. Han har gjort i ordning posten. Ja! Ja, men det säger ju på en gång att det här brevet är för tungt. Systern måste sätta på fler frimärken. Fler frimärken? Då blir det ju ännu tyngre! Herregud, nu måste jag ta ett piller. God dag! Ursäkta att jag stör, men glömde jag möjligtvis min handväska när jag var här tidigare idag. Kameraden, här! Äntligen en ärlig människa. Jag har varit på minst 10 olika ställen och överallt har de blånekat. Doktorn skulle säga något. Glömde. Skicka istället in min nästa patient. Varsågod, sitt. Tackar. Namn. Vilket namn? Ert namn förstås. Lundgren. Lundgren. Utan Y. Ja, men Lundgren stavs väl lite med Y? Nej, det är ju det jag säger. Ja. Vad är det för yrke då? Fiskare. Ja, vad är det för fel på er då? Ja, det är andningsapparaten ont. Ja, just det. Röker ni? Ja. Röker ni ofta? Ja, varje dag. Oj, oj då. Hur mycket kan det bli då? Ja, flera kilo. Oj, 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 flera kilo? Ja. Men då förstår jag inte riktigt. Så röker ni då efter pipa eller? Nej, böckling, sik och ål. Ja. Men då, Lundgren, då ska vi ta och göra så att ni lämnar ett urinprov. Ni ska kissa i skålen som står där uppe på skåpet. Härifrån. Har ni svårt att kasta vatten? Nej, armarna har du aldrig varit något fel på. Syster! Ja! Skriv ut något lugnande. Till vem? Till mig. Ja. Och så skicka iväg den här patienten som jag är inne. Tack. Ska jag gå redan? Ska ni inte undersöka mig? Ja, jag kan inte göra det för jag mår inte bra. Nej, adjö, adjö, adjö. Adjö, adjö. Adjö. God dag, doktor. Ja, ja. Är ni här nu igen? Vad vill ni nu då? Jo, jag ville bara tala om... Får man sätta sig? Ja, sitt. Jo, att gubben mina repar sig och blir det bättre.
vet ni det? Han har börjat prata. Aha. Vad sa han då då? Att han har blivit sämre. Blivit sämre? Ja. Vad ger han att äta då? Plåster. Plåster? Är ni galen människa? Jo, men doktorn sa ju att han hade magsår. Nej, men snälla, gå. Gå. Jag bara, ni går. Ska jag gå? Ja, stick. Nej, det här går inte. Ja. Jag måste göra det. Sitta. Jag måste gå för idag. Ja, jag mår inte bra. Jag måste söka läkare. Varifrån kommer ni datorer egentligen? Varför frågar vi alltid er innan vi beslutar något? Hur kom ni in i våra liv? Från början var vi nästan bara som räknemaskiner. På 1970-talet kunde man börja programmera oss och då blev vi mer användbara. Hur då? För vilka då? Det var väl bara experterna som kunde använda er? Nej, det var många som använde oss datorer. Men vi kunde nästan bara göra en sak i taget. Skulle vi göra något annat måste man skaffa fram ett nytt program. På den tiden förstod vi inte vanligt språk. De som konstruerade programmen var oftast bättre på att prata med datorerna än de som arbetade med dem. Ja, men vad hände? Jag kan ju prata med dig. Någonting måste ju ha hänt i alla fall. På 1980-talet började man kunna öka förmågan hos datorerna och göra dem lite mer mänskliga. En del började se datorerna som ett slags mekaniska människor och blev faktiskt lite rädda. Rädda? Ja. Man såg datorerna som mekaniska dockor som skulle ta över världen. Människorna skulle förvandlas till knapptryckande slavar. Ja, men om folk var rädda för datorerna, varför konstruerar man dem då? Det kan jag inte svara på. Det har ni inte lärt mig. Eller så vet ni det inte själva. Vad då kan inte svara på? Du vet allt. Jag vet bara det som ni lärt mig. Jag kan hålla reda på hur mycket som helst. Men varför?